Okej, klockan är 12, det är dags för lunchklippet. 12 igen. Vad ska vi se idag? Idag är det skattavfall i SVT:s nyheter. Vadå, en sån klassiker, eller? En liten gammal blooper när man bara skrattar och kan inte sluta skratta. Nice. Mellan 1 och 5 år vistas i bullrig miljö. I vissa fall så bullrig att barnen riskerar att få hörselskador. Under nästa år ska djupen kan understrykas. Ursäkta på förskolan. Landskrona och Helsingborg. Ja, det var lunchklippet. Ja, precis. Likea och prenumerera. Följ oss. Ett nytt klipp varje vardag klockan 12. Det låter så Nej. Vad är vardag klockan 12? Ha det bra, finns imorgon. Tja.